Ja, då var det ju rätt korsa. Ja, just det. Man måste stå. Du testar då? Ja. Är den? Ja, just det. Det funkar. Nu. Där. Så kommer du upp med fjärringen. Så där. Åttiofyra på EX. Exakt. 84 på EX. 84 på EX. EXM. Nu kommer EXM. Vad tror du? Och sist inte minst EXM. EXM. Nu ska vi se. EX. EXM har vi här. Den ska vi inte sätta och se. 84. Nu tar vi den. Vi ska se. Oj! 95! Nu provar jag en del. Hur gör jag? Konstigt att det är 96, tänkte jag. 96 var det. Hur ser jag? Nu. Ja, nu. Inte 96. Intressant. Intressant faktiskt. Då har man lite olika... Det är samma motor, samma hjul. Som? Nej, som på RS High Speed. Ja! Har 2030. Och den hade den gjorde 90... 96. 96, på den 95. Så det är samma, ja det ser man samma... Men det är märkligt att de drog ner på en kilometer. Ja. Ska vi prova... Och EX... Monster? Monster, då kom Monster. 40 kilos klubb. Ja, precis. Det blir en bra träning på dig. Ja, det kan man ju säga. Men det är lika... Ska jag inte det göra 104? Jo, det. Tror jag. Ja, jag får hoppas det. Nu går han varsin på det. 104. Det är någon som är igång. Funkar det? Ja, vänta. Det är någon som är igång. Jag har ju något. Nej, det är så som måste vi göra. Du kan inte ställa något. Nej, ingen. Monster. Ja, det är det. Okej, nu kommer Monster. Nu ska vi se. Det blir en 40 kilos klubb. Ska vi se då. 1, 2, 3. Oh, 107. Var det 107? Nej. Det var rekord. 107. Kom det 27. Men det här ser man. Den här monstret. Måste det få leva upp till namnet? Ja. Det är ett monster. Och den här känslan började du skriva om det ord. Att du bara glider över Stockholm. Det känns som en död som åker på en stridsflygplan. Känslan? Ja. Det går fort och smidigt. Komfortabelt. Det här är som en sätt känsla jag aldrig upplevt på skolan. Ingen av dem. Och det förstår man. Faktiskt. Den där är... 120 km. Ja, respekt mannen. Det här är... Nej. Det här går inte jämföra med något annat. Nej. Det där du bara samla ihop pengarna. Men det är bra att ha, då har du alla hastigheter på Nikola. Ja, prova Nikola. Vad har du med Nikola? Det här är 118. Här är Nikola. Nikola. Och så har vi... Där har vi en 1800, 100 voltare. Hundra var så mycket då? 1800. Det ska vi se. Den är tacksam att hålla upp här också. Ja. Ska vi se då? Den. Ja.
83, men sen sa du långsamt upp i... Ja, precis. Du vill se hur det startar upp. Du provar igen. Ja. Ska du ta en till då? Du måste trycka fram lite. Ja, precis. Det här behövs inte på andra. Vad säger du? Du tryckte inte på de andra. Bara måttigt. Ja, man måste luta fram lite grann så att du drar den en gång. Ja, precis. Det gjorde jag inte direkt. Nu. Ett, två och... Det hugger direkt. Det hugger, märker du? Det är slapp, kommer direkt. Ja, precis. 83 km i timmen. 83? På en Nikola, ja. Det är ganska... Så nu har vi täckt alla stora hjul. Ska vi prova testa? Tesla också? Lilla Tesla, eller ja. lilla, men ja. Nikola. 83. 83 på Nikola. Jag tror det blixtrade till 87, men det måste vara fel. Oh, jag såg fyra millisekunder, jag såg liksom 87, men sen blev det 83. Det måste ha tog fel bara. Nikola 83 och så Tesla version 2 då. Just det, det finns ju trea på det här också. Ja, det är på gång, men det är inte... De är inte cirka den. 1500 batteri och ja. Hållmotor. Precis. Den här då? Jag tror vi på den här, så ser jag. Då kör vi. Wow. 66. 66 på en Tesla. Jamen. Ja, det är ganska fort. Det är litet hjul. Ja, precis. Tesla var först i det här. Ja, men det är ändå portabelt. Mm. Och alltså man kan ha i dag lätt. Fantastiskt. Faktiskt. Jag tror man skulle se på uppvisningen. Jamen. Vi håller på. Ja, uppvisning. Ja. Åka lite. Jo. Hej. Tjena. Undrar om det är tid att byta batteri. Byta batteri på den? S6. På S6, ja.